Kungen på isen idag här i Pinbackshallen. Det var inte första gången du var kung här, men nu var det ju fel lag, höll jag på att säga. Berätta, vad, hur fan historien med dig är. Med Wings? Ja. Ja. Jag spelade väl här 2015-16. Ja. Varför gick det till Rimbo då helt plötsligt? Ja, det var mycket strul här förra året tyckte jag. Okej. Okay. Ja, kom väl inte överens. Jo, jag kommer överens med tränarna, men... Jag var väl inte nöjd med min speltid och så vidare. Och jag tror det var 7 stycken som drog totalt. Så att det var lite kaosartat. Och jag kände att jag var bara less på hockeyn då. Och det har jag aldrig känt. Så, ja, jag har väl hälften av laget känner jag sedan tidigare här. Så. Ja. Men det var vad är du för kille? Du är ingen Märsta kille alltså? Uppsala. Jaha. Så jag fan är väl 10 typ spelare från Uppsala. Aha. I Rimbo. Ja. Så det var rätt enkelt val att gå till Rimpan. Men du, 5 poäng idag? Ja, det var helt orimligt. Jag hade gjort en kasse innan ju. Jag har gått riktigt trött första 2 matcherna. Jag var avstängd den tredje här nu. Okej. Okay. Men ja, det var ju helt sjukt att det blev 4 mål och en assa mot gamla laget. Ja, det är lite speciellt må jag säga. Men du var alltså dominant. Det var, man såg när du var inne på isen. Det löser om det idag faktiskt. Mm. Kul att se när det finns profiler med. Och du kan sikta. Ja, det var fan lite prickigt idag. Vad kul att det sitter någon jävla gång och inte är runden ut bara. Vi ska ta en intervju med keepern här också. Vad säger du om honom idag? Ja, han var fan bättre än mig. Nästan. Men nej, han har varit sjukt bra hela säsongen. Alltså försäsongen. Och han har ju räddat oss från... Ja, de andra där med torska. Han räddade oss från att det ska bli jättestora siffror. Så. Ja. All cred till Martin också. Ja. Men hur känns det nu då att åka hem efter en 6-1 vinst mot Wings? Ja, det är sjukt skönt. Vi har haft, ja, vi har surrat mycket. Vi har inte varit vanliga Rimbo. Nej. På ett jobb och bara göra livet surt för de andra. Och, så vi, allt, vi fick resultat då. Det var en riktig jävla grisig borta match. Vi hade ju ingen skön lir så vi spelade ut den. Men, ja. Bra defensiv måste jag säga. Ja, det städade och så, bra. Och Martin spika. I princip. Ja. Jättebra. Du försöker hålla uppe den här gnistan nu och så hörs vi snart igen. Ja, absolut. Bra. Hej. Ja, killen som spikar nästan. En straff släppte du in, men det var också allt. Ja, det var en fin straff tyckte jag. Ja, det var riktigt bra. Riktig gubbe nere i gubbhörnet. Ja, plocksidan va? Ja, under blocken. Mm, bra gjort utav Molin heter han. Ja. Men hur upplevde du matchen den där längst bak? Alltså jag tycker det var ganska bra match av oss. Mm. Vi gör det mesta bra, vi chippar mycket sarg när vi blir stressade. Sen så gör vi väldigt snygga mål idag tycker jag. Ja. Det är många snygga mål. Ja. Och sen så, jag har påkört några gånger, ganska många gånger idag dock. Ja, jag såg det. Jag vet inte, både i andra och tredje fick du ta paus. Och... Ja. Jag fick på mig några folk ibland. Men... Ja, var på skallen? Ja, båda på skallen. Mm. Tur att det inte var någon här istället. Nej. Men du, kul att spela en sån här match. För jag hörde du hade lite klingklång också. Dina stolpar var vänner idag. Ja, jag hade en 3 sekunder i stolpen ungefär. Ja. Så det är skönt. Ja. Det är tur när man har dem på rätt sida. Och backarna tog mycket på sina ben. Ja, det var mycket täcka skott idag. Ja. Väldigt bra. Okej, vad ger du själv för betyg då? En 8 av 10 kanske. Var han verkligen värd det? Ja, det är fan alltså. Jag släppte ändå in en puck. Det är 8. Tack för idag, grabbar. Ja, tack. Hej. Good that you're watching East Coast Hockey and can keep that up.